Christmas. I wanna wish you Merry Christmas. Christmas. Oh. I wanna wish you Merry Christmas from the bottom of my heart. Välkomna till 90 Flämpans pepparkakstävling. Jag och Lukas ska bygga varsitt pepparkakshus. Och se vem som vinner. Vem ger snyggast? Nu innan har vi varit och handlat lite dekoration, form av färdiga fasader. Och med oss idag har vi också en domare, Maria! Ja, jag kommer ju då döma på hur kreativa ni är och hur snyggt husen blir. Och ni har även 30 minuter på er och får det klart. Är ni redo? Ja! Jag är redo. Okej. Har vi klockan här och så kör vi, klara, färdiga, klar! Jag har ingen strategi alls. Vad tycker ni? Vem är det som har bäst just nu? Är det jag eller är det Rebecca? För alltså, hon har ju knappt fått ihop någonting medan jag har nästan gjort klart hela huset. Jag vill bara säga det. Helvete! Okej, nu får jag bara fokusera på att bygga upp det här igen. Alltså. Alltså, jag får bara gråtfärdig på riktigt, alltså. Jag orkar inte. Okej, jag har väggarna klara. Hur går det? Elak, vet du det? Elak. Lite snäll. Men limmet håller ju inte. Alltså, det här limmet är sämst. Jag fattar inte. Varför släpper den så fort jag släpper? Den ska ju hålla. Det är väl det den är till för. Min limit är inget bra. Ta. Jag tar det. Okej, nu kör vi. Fan, nej, leken fortfarande. Nej, okej. Okay. Nej. Ja. Wow. Sådär, då var ni klara. Rebecca, hur tycker du att det gick? Jo då, jag fokuserar lite för mycket på fasaden i form av mina salta pinnar. Mm. Lukas då, hur gick det för dig? Jag tänkte ju först göra ett likadant hus som Rebecca gjorde. Men sen så såg jag att vi kan inte ha två sådana hus för tomten kan inte bo i flera. Det var imponerande hur snabb du var på huset, Lukas. Det var bara synd att det föll ihop. Och då följer allt ihop. Imponerande kreativt av Rebecca att ta salta pinnar. Det blir ju skitsnyggt. Det ser ut som så här träpaneler typ. Fantasi så tycker jag ändå att du har en fin backstory liksom. Så. Mm. Men om man ska gå på design så vinner Rebecca. Tack för att ni kollade. God jul och så ses vi snart igen. Hej då!